Lite nyheter då. Fruktknytet. Vi hade ett fruktknyt som Hedvig i 8-10-10-gruppen på Facebook hade anordnat. Jättekul. Vi blev några stycken. Så jag ska starta den här. Mina bilder är inte så himla bra, men vi fick ihop ett litet gäng med frukt i alla fall. Och vi fick ihop bananer, durian, litchi, en kokos, en young coconut, en ung kokosnöt, bär. Jag fick tag i glöm alltid bort det namnet alltså. Jackfruit. Som ni kan se här. Jag vet inte om ni kan se min mus. Ja. Och hallon och vindruvor. Och det var ett stort kalas. Så det var jättekul. Och vi satt i 4 timmar tror jag var. Och babblade och hade kul. Och här var ändå en jättegod dragonfrukt. Dragonfruits. Väldigt speciell smak. Väldigt neutral och väldigt fin. Jättegod var den. Härliga frön. Det är som en blandning. Jag visste inte hur vi skulle beskriva den. Det var en blandning av kiwi, vindruvor eller vad det var. Ja, väldigt speciell. Inte sur eller i söt. Den var väldigt special. Yes! Så jag hoppas att det blir flera fruktknyt. Jätteviktigt ändå att vi som tycker om hälsa och kost kan komma ihop. Och tack vare just den här gruppen på 8-10-10 på Facebook är jättebra, för den kan man få hjälp av varandra. Även så vill jag även starta ett forum. För de som inte använder Facebook så skulle man kunna starta ett forum så att de också kan vara med. Och jag har även människor på Instagram till exempel som är intresserade och vill connecta. Det finns mer än vad som finns på Facebook helt enkelt. Fruktfestivalen då. Nu ska vi se vad vi kan hitta på. Ska bara skicka iväg en liten grej här. Starta fruktfestivalsidan. Här var den. Fruktfestivalen i Sverige. Det kommer vara så ett maraton av mig som sitter och Erik Karlsson. Erik Karlsson som är en god vän till mig. Han tycker om massa olika spännande saker. Tänder och mikroorganismer, hållbar utveckling med köttkonsumtion till exempel. Det vill säga vi ska inte äta kött och så vidare. Väldigt utbildad i olika många olika saker. Och jag kommer prata om massvis med olika saker också. Och läser jag, ni kan ju titta på hemsidan i alla fall lite snabbt. Jag kommer nog välja ut lite saker. Jag har inte det färdigt ännu. Men jag kommer välja ut lite olika saker som skulle kunna vara intressant. Och det kommer också vara 2 dagar. 16-17 augusti i Göteborg. Så kolla gärna in hur ni bokar in. Om ni är intresserade. Så kan vi ha en riktigt trevlig helg tillsammans. Tanken var ju från början var att vi skulle hålla en riktig fruktfestival. Vi skulle vara på en plats. Vi skulle bjuda in massa föreläsare. Vi skulle ha mycket skoj. Men vi börjar så här istället. Så men det blir jättebra ändå. Ja. Det var det. Tanken sen när det är mycket mer folk på streamen så kommer det vara massvis med frågor antagligen, och jag kommer att ha då möjligtvis på slutet här då att om ni har några funderingar eller frågor någonting så kan jag ta det då. Just nu är det lite lugnt. Så fråga gärna istället på YouTube. Subscriba så kan, om ni inte kan titta på livestreamen här, så titta gärna på YouTube istället. Så kan ni subscriba till min kanal som finns ner i beskrivningen nere. På hitboxen här.
Och ja, annars så syns vi på nätet. Och jag har även min privata kanal där jag gör lite fånerier. Men titta gärna på den också. Jag kommer lägga upp en länk dit också. Om ni vill se mera än förutom mina föreläsningar så här. Bra! Då tackar jag för mig och hoppas ni får en trevlig vecka, helt enkelt. Ha det bra ni!